Peter. Anton, nu hör du vad mamma säger. Och du med, Fredrik. Det här var ju jättespännande. Ja. Fyra? Ja, vad gör jag då? Jag slog en fyra, vad gör jag? Anton, Jan-Olof undrar vad han ska göra. Jaha, ja, men då ska han gå fyra steg framåt med sin plupp till Skärholmens loppmarknad och så ta ett kort. Du ska gå till... Ja. Esser, du har sålt en begagnad hårtork till spelaren till höger om dig. Inkassera 70 kronor. Ja, det är ju ganska lik monopol, det måste jag ju säga. Fredrik, nu ska du ge Jan-Olof 70 kronor och sen är det din tur att slå. Ni är så barnsliga. Sen Anton, så säger Jan-Olof att ditt spel är ganska lite vanligt monopol. Jaha, det säger han det. Men då kan du ju hälsa honom att det är ingen som tvingar honom att spela alla med. Det är ju din tur, Fredrik. Kan du ge den här till Jan-Olof? 4, 1, 2, 3, 4. Nu hamnar jag på BOV, vad händer då? Ja, du ska storhandla. Jag kan läsa. Det är helsnurriga dagar. Du får köpa oxar för 35 kronor kilo. Ja, är det bra eller dåligt? Bra eller dåligt? Ja, det vet jag inte. Det är din tur, mamma. Ta ett kort. Mm. Du har fått ögoninflammation. Mm. Jaha. Och vad händer då? Jan-Olof undrar vad som händer då. Ja, vadå händer? Det kliar väl? Men ska jag bara ha det? Ja, du står bara. Nu är det min tur. Ja, pong, pong, fyra, en, två, tre, fyra. Ösmålkärn, från den köper jag, då kan jag öppna tipperia där sen och så ska jag ta ett kort, okej, jag läser. Men fan också, du har fått klamydia. Ja, det spelar ingen roll, jag leder i alla fall. Du kan säga till Jan-Olof att det är hans tur. Ja, jag slår fyra där de menar på ett kort. Du har fått halsfluss. Halsfluss, ja, vad gör man då? Men vad då gör? Alltså, liksom... Säg åt honom att börja spela på, du håller på att tjafsa någon, det är din tur. Vänta lite här, är det bara sjukdomar på foten? Nej, inte på alla, alltså på de där man storhandlar, där är det mat. Vi ska se vad som står här. Du har fått tid för höftledsoperation, du har fått borrelia, du har fått falsk kropp, springmask. Vad är det här? Vadå? Men vad är meningen med allt det där? Vad gör man när man har fått alla de där sjukdomarna? Det är det vi undrar. Men jag pratar inte med dig, jag sa. Anton, vi försöker börja lära oss det nya spel. Men